Hörrni, i år är det 70 år sedan andra världskriget tog slut och befrielsen från förintelselägret Auschwitz där över 1 miljon människor dog. Skådespelerskan Sara Sommerfelds farmor var en av dem som lyckades överleva. Och i en ny dokumentär som visas ikväll på TV4 klockan 8 så får vi följa Saras farmors fasansfulla kamp för överlevnad i förintelselägret. God morgon och välkommen Sara. Tack. Jag har ju sett den här dokumentären redan. Otroligt stark är den verkligen. Och viktig. Hur föddes idén till att göra den här dokumentären? Ja, det föddes tidigt en idé av att jag ville dokumentera farmor för mina barn och för vår familjs skull, för att minnas. Och hon ville ju aldrig tala framför kameran när hon levde. Det var för jobbigt för henne. Så när sen gick hon bort då förra sommaren. Och efter det så bestämde jag och Johan Romin, som jag gjort den här filmen tillsammans med, att göra en film i hennes fotspår. Och den är baserad på en text som hon har skrivit, en 10-sidig handskriven text om hennes upplevelser. Och den texten fick du när du gjorde ett skolarbete, om jag inte har fel information. Ja, precis. Det var faktiskt första gången som jag fick höra henne berätta sin berättelse om vad hon upplevt. Jag gick på gymnasiet sista året och ville göra ett specialarbete. Och innan dess hade jag inte vågat fråga henne. Man fick inte det, vad det sagt, utan det var för jobbigt för henne att prata om. Men då tog jag mod till mig och frågade henne, och hon skrev ner de här sidorna åt mig. Och efter det så började hon att berätta och svara på mina frågor. Och mot slutet, innan hon gick bort, så pratade hon om det nästan varje gång jag träffade henne. Mm. Varför tror du att hon inte ville prata om det då, framför kameran? Ja, framför kameran. Och överhuvudtaget så var det ju väldigt tungt för henne att minnas, att gå tillbaka till minnena och återuppleva det här. Hon blev ju jätteskärrad och fick mardrömmar och så när hon extra mycket när hon pratade om det. Så sen har jag också under min resa nu, när jag har forskat kring vad som hände, besökt de här platserna, intervjuat andra förintelseöverlevare, så har jag fått en djupare insikt i vad det här faktiskt innebar att överleva. All den förnedring, den smuts det som de fick genomgå. Att hon gick i 5 års tid utan att kunna hålla sin hygien. Aldrig få tvätta sig, med sjukdomar, med löss, med allt vad det innebar. Och att den förnedringen då är väl svårt att gå tillbaka till och prata om. Mm. Man förnedrade ju de här människorna totalt. Och det var också en sak som chockade mig och som jag inte hade tänkt på innan. Att de civila människorna som faktiskt såg de här fångarna i olika läger som farmor skickades till, att de såg de här utmärglade individerna, och att det spredde ju på deras fördomar. Titta vad smutsiga de är, att de är så orena, och så ser judar ut. När de nu inte fick tvätta sig och inte kunde tvätta sig och var sjuka. Så att det är fruktansvärt hur man spädde på fördomarna kring de här människorna genom att behandla dem på detta sätt. En otrolig resa du har gjort rent fysiskt, men också i dig själv, Sara, kan jag tänka mig. Och du fick ju också svar som du inte visste fanns där, och hittade släktingar till dig som du inte ens visste om existerade. Vi ska titta på ett klipp från dokumentären. Ja. So is she, do we know if she's still alive? We can check. So actually we have a phone number here. Is that a phone number? Probably, so. Hello, my name is Sara Sommerfeld. I'm a granddaughter of Leah Weissblom. Her father was Benjamin Weissblom. Ah, yes, it is my father, oh. No, I didn't know that you exist. Jag bara ryser när jag ser klippet. Då kom tårarna för mig första gången, ska jag tillägga, när jag såg den här dokumentären. Vad betyder den här resan för dig, Sara? Jo, den har betytt oerhört mycket för mig, såklart. Dels de här släktingarna som jag träffat. Hur var det att kunna prata med en person som är en släkt till dig som du inte ens visste fanns? Ja, men det var en chock. Det här är ju verkligen bilder från när vi hittar de här överlevarna. Jag kunde ju aldrig ha föreställt mig att jag skulle göra. Så att det var ju chock, och det var ett fantastiskt kärvänligt möte. Och jag har ju då, tack vare de här släktingarna, hittat flera släktingar, bland annat då Sev, min farmors kusin som bor i New York, som vi har intervjuat i filmen. Fantastisk man som står mig redan väldigt nära och påminner mig väldigt mycket om min farmor och den relationen jag hade till henne. Mm. My favorite cousin kallade sig Johanna, att hon var. Det tror jag. De stod varandra nära. Hon hade varit väldigt nöjd med. Sara, din farmor satt ju i de här lägen tillsammans med sin mamma. Mm.
Och just det förhållandet tänker man mycket på, tycker jag, när man ser dokumentären. Det här med att, att skydda sitt barn och ändå går de igenom den här fasansfulla åren tillsammans. Ja, det var också en sak som jag inte hade tänkt på innan när jag pratat med farmor om att överleva det här tillsammans med sin mamma och med sin dotter. Jag har en 2-årig dotter hemma. Jag var gravid under hela den här inspelningen också, så att känslorna låg liksom utanpå hela vägen in. Och tanken att behöva se sitt barn lida och inte kunna ta hand om sitt barn och inte kunna göra mer, det måste vara fruktansvärt. Mm. Också att se sin mamma försvaga, mamma och pappa som farmor gjorde, att försvagas och inte kunna vara de här skyddande föräldrarna som de bör vara, utan att se dem som offer också. Mm. Det är fruktansvärt vad nazisterna gjorde med individerna. Ja, rent horribelt. Och åt båda hållen där, i en sån relation. Jag tänker, din farmor fick ju faktiskt erbjudandet att lämna genom de vita bussarna. Ja, ett av de här koncentrationslägerna i Tyskland sen som hon togs till senare. Men tacka nej. De fick ju göra ett snabbt urval om vilka de kunde ta med sig, och farmors mamma fick inte följa med för att hon var för gammal, ansågs det. Hon var i 40-årsåldern, närmare min ålder. Och då valde ju farmor att stanna kvar såklart, för hon var ju så nära sin mamma, det var den enda hon hade kvar. Mm. Och överlevde många gånger tack vare sin mamma, så det... Ja. I filmen så får man också reda på, och du får reda på, hur det gick för din farmors pappa och din farmors bror som gick ett fruktansvärt öde till mötes. Mm. Vill du berätta om det? Ja, det var ju ganska unikt att jag träffade den här Sev då, som jag berättade, farmors kusin, som är ett ögonvittne till att se just när Dr. Mengele, den här ökända SS-officeren, hur han valde ut farmors pappa och bror i förintelselägret Auschwitz. De stod bredvid varandra i selektionen. Vi ska titta på det klippet från dokumentären. Under selektionen gick man avklädd inför Mengele och andra tyskar, och de valde ut kvinnor till gaskammaren och krematorium. När de förde oss till duschen så visste vi aldrig om det skulle komma vatten eller giftgas. You know, when you saw Mengele at the camp, you became he was very afraid. He was looking at you, how you look. Are you pale or you look healthy or something like this? And he took out people. So when they took out at Benjamin with Jenek, they was not far from me in the line. You know, we asked where you take them. And they said we take them to the oven. Ja, det håren ställer sig när man får se den här scenen. Hur var det att få reda på den här informationen, Sara? Ja, men det var ju verkligen så att få flytta tillbaka till historien. Att få, jag har ju aldrig träffat förstås farmors pappa eller bror. Mm. Och att få lära känna dem lite och vad som hände dem. Det var helt unikt att få de här vittnesmålen helt enkelt från sig. Sara, idag så är det ju många som väljer att inte gå ut med sin judiska bakgrund av olika skäl. Det är inte helt säkert tyvärr i den världen vi lever i idag. Nej. Var det en självklarhet hela vägen för dig att göra den här dokumentären? Nej, jag var ju som sagt av personliga skäl som jag ville dokumentera farmors historia först. Och jag var rädd. Jag tänkte på mina egna barn i första hand och min familj. Ska jag verkligen skylta med min judiska identitet på det här sättet, och kan det vara farligt för min familj och så? Men under resans gång så har det vänts till snarare en kämparglöd. Att det är det minsta jag kan göra, och att det är min plikt att föra den här historien vidare och sprida kunskap. Och vi har gjort den här filmen tack vare Mikael Bindefelds nya stiftelse, Bindefelds stiftelse, till minne av förintelsen, som just det är, som hjälper till att få kulturprojekt att berätta om just förintelsen, vad som skedde. Mm. Och det tycker jag är jätteviktigt. Vi måste göra det för att ta lärdom, ge kunskap om vad som sker när vi ser olika på människor, när man har fördomar gentemot alla olika typer av grupper av människor. I det här fallet handlar det om judarna, i mitt fall. Det ledde ju till något, det är ju ganska unikt. Det blev ju ett liksom industriellt massmordsfabriker som nazisterna skapade. Men för alla typer av folkmord, att det är viktigt otroligt att minnas. Viktigt att ni har gjort den här dokumentären. 8:00 ikväll i TV4, Sara. Ingen får missa. Sätt er ner med hela familjen och alla barnen. Tack. Vi är strax tillbaka i Nyhetsmorgon och söndag. Stanna kvar. Försökt hålla det kort. Jag ser det bara.